korta scenen till vänster. Där står hon i en grön tight topp med hög hals och långa ärmar och byxor som är kroppsnära. Hon går i grönt och rosa som vattenfärg som flyter ut på ett papper med lite rosa inslag. It's time to say goodbye. Korsade Loreen händerna och rörde fingrarna med de långa rosa lösnaglarna på. De här